tiden. Det har varit lite otur när man galopperat och det är inte att hästen har varit dålig direkt. Och vi... Vad har det berott på då? Nej, men han... Men strunt samma. Vad förväntar du dig nu? Jag tror att han kommer göra ett bra lopp och jag tror att han kommer vara med i referensträffen. Vad härligt. Vad har vi Håkan, tränaren? Berlin. Han är i Berlin? Ja. Tror han sitter och tittar på oss just nu? Det gör han redan. Men det var väl så? Han var väl på en annan semester när han vann i Örebro? Ja, då var han i Spanien. Var i Spanien? Så det är nog ett bra tecken. Ja, det kanske är det att Håkan nu sitter och kollar i något annat land. Ja. Hörru du, tack så mycket. Tack. Ja, vi får väl se vad det har för effekt på Just Wait and See. Jag kan inte få honom sen. Nej, precis. Varje gång jag satt där. Styrka 4, Ilja Blå 6, Volvo City, vi är favorit i loppet. Jag har spår 2 på 20 meters till, men det är bara 3 på start. Ja, och i fjol vann Trav Kronos där loppet. Stod på 20 meters tillägg i Söderstedt i stets efter ungefär ett varv och kunde se den det sker på start i målet. Jag tror att Jorma Kontu kommer sitta på något liknande. Han vet att de andra har respekt för hans häst, han kommer vara offensiv. 15 on track piraten startar med 40 meters tillägg för Hans R. Strömberg. Här är bilden alltså. Där, jag tror att säga det. Merparten här är att vi håller tummarna för det här ekipaget. Ja, om Goalkeeper var en publikfavorit i guldivisionen så är det här stora publikfavoriten i sommartravets final. Och Rättviktravet har tagit för sig väldigt fint här då. Och då kommer startkommandorna också inför V75 sista avdelning. Ni som har chansen nu på 7-1. Det har ju varit en del skrällar. Fina pengar på gång, stort lycka till. Här är sommartravets final 2018, distansen 2640 meter. Iväg i första försöket, invändigt nummer 1 Dirman som öppnar bra. Det börjar med galopp för att möta Louis i brottet som har tappat sina möjligheter att vinna sommartravets final. Det bakom som tvåa följer nummer 2 Busy Doing Nothing, som tredje nummer 3 Bix Lamborghini. Och så är det en liten lucka ner till klungan där bakom. Där favoriten 6 Volvo City Levi är först ur klungan. Ja, han har fått en kanonstart. Först ut av dem som stod 20 meter tillägg och nu kommer jag att gå bara en sång i sikte. Han vet turneringen så fort som möjligt, frågan är om han blir sett. Och Fosson också ute i just det ärendet tror jag först ytter med Tjebix Lamborghini. Ja, får se nu vad offensiv hos Kusselin Blom får göra. Man släpper till Bix Lamborghini när vi kör där. Jag tror att han har mycket fast körspört. Han vill tävla. Det vill Ulf Fosson också. Upp till 500 meters passering på en 15. Invändigt ett Diggerman, Tjebix Lamborghini. Dessa två duellerar. Om ledningen och Ulf Fosson även på väg till är lite där. Jo då, med nummer Tjebix Lamborghini. Kom, kör på hugget då. Omgående med nummer 6 och låser till det vi. Ja, exakt. Vi avdelar nummer 1 Diggerman. Jag har ett allvarligt försök att komma till ledning. Jag tror att Ulf Olsson inte kommer bråka nu när han fick lägga en mjöl till det vid mitteloppet mot Digimen. 1000 meters passering, då är klockan igång för ledande Tjebix Lamborghini som når 1000 meter där. Varvet kan du tänka att det gått under 1.13. Ja, han har inga tankar alls hur Olsson kommer att träffa ledningen. Det var lite förvånande. Och titta här så sitter andra utsändning på att Gandhi Boko efter att gå halv får perfekta resan. Gandhi Boko som har gjort så fina insatser utan att få vinna. Dessutom tidigare under karriären kvalade in till svensk travkriteriet som treåring, slutade sexa i den finalen och även med kungapokalsfinalen. Och slutade femma där som fyraåring och kvalade också in till sprintermästaren. Så det är den här som har varit med och högt där uppe i kulttoppen. Ja, trögan ser ut nu. Kristoffer Eriksson ryckte upp en extra växel där och han springer som vanligt och kränger lite i svängarna. Han får en fin resa, men hur ser resten ut egentligen? Det är inte ett punkt i rippet. Bakom favoriten 6 i Volvo City Devi som är etta i andra spår. Snett ytter om 3 Bix Lamborghini. Det är Ulf Olsson i ledaren hälsar chansen. Längre ner som 3 på hinnen. Nu är det 12 Raya Ribb. 10 ytter för nummer 5 Copy Main. Där bakom hittar vi längre ner med 13 Partisan Face. 14 Västerbo Grubois. Vi tar in om Trek Pirater i sammanhanget också. Sist i andra spår för Hans Elströmberg. Ja, det är god tid att Hans ger dig iväg om du ska hinna fram här. För det är nog många som vill vara med och köra om. Han stannar helt och måste vara sjuk för dagen. Nu blir det väldigt långt fram på Omtrekturaten. Det är 40-50 meter fram till det här paret. Det är ut som två i andra spår nummer 12. Raya Rim som nu är på gång. Det är en jättesusare det som är på väg i en tredje. I alla fall det framme som två i andra spår. Och då sitter det krossat ledare i alla fall. Det bakom följer också nummer 5 Copy Main. Nu är vi på väg in i den sista svängen så är det Velocity Devi som har ledningen. Tom Raya Rim bakom. Bra går 14 Västerbo Grubois som tredje. Ja, som är känd som en häst som brukar gå bäst i ledningen. Men nu kommer han bakifrån och ser väldigt fin ut. Och favoriten har gjort sitt faktiskt. Det verkar så, ja. 12 Raya Rim som är en intressant V75. Har greppet där bakom följer nummer 14 Västerbo Grubois. Och Piraten, och tryck Piraten längst till vänster. Nu har han tagit upp jakten. Frågan är om han hinner fram. Till de där framme där Velocity Devi har gjort sitt. Framme så har vi nummer 12 Raya Rim som har greppet om det här.
Karl Pettersson vinner med Raja Nibb. Det är skrällarnas lopp där. Olympic Tour skrällde för något år sedan och i år får vi en riktig smällkaramell. Oj, vilken överraskning. Ja, det var alla. Det var inte lättlöst idag. Nej, inte var världskallarna. Den här hästen har ju visat jättebra form här, men att han skulle plocka ner Rostilby på det sättet, det trodde jag inte. Han hade inte sin bästa dag. Så tyckte inte han travade om bra så här sista, in mot sista svängen, den favoriten. Så lite seg ut, tycker jag. Ja, han faller tillbaka och vi får väl säga det slagna fältet, men Tom Raja Ribb, alltså den stora ställen frågan, är om hon fixar det idag? Det är en väldigt bra fråga. Du får väl svara på det. Ja, precis. Jag kan inte svara på. 14 mäster Groba går bra där bakom också. Vad säger du mot trackpiraten? Ja, men han gör det väldigt bra. Det var för långt fram, men jättefint upplopp. Han är 2-3 längder efter. Nej, men det är det största. Liksom. Det är en så fantastisk individ på alla. Jävligt bra. Lite svår i... Jävligt bra. Lite svårt att hitta ord just nu, men jag vill gärna höra resultatet först bara. Men var... Jo, men han vann. Det kommer inte vara något konstigt. Ja, nej, men det är just nu är det bara helt underbart. Så det är svårt att hitta ord. Vi kan hänga med Thomas här. Vad trodde du när du åkte hit idag? Han har ju toppform för dagen och... Skulle det lösa sig på läge så har jag sagt hela veckan att det inte är omöjligt att han kan vara med i programmet. Så att, och, nej, men han har känts... Hur stort är det här för dig? Nej, men det är det största. Liksom. Han är så fantastisk individ på alla vis och betyder jättemycket både för mig och min familj. Och min son på 10 år som inte är alls i stall och är helt ointresserad. Han kan följa med och ta in honom från hagen och allting. Så att han betyder fantastiskt mycket. Det är fantastiskt. Grattis. Tusen tack. Vad säger segerkusken Thomas Pettersson då efter den här segern? Ja, vad ska man säga? Det var fantastiskt roligt att det fick bli fullt upp. Vad hade du för funderingar under loppet? Ja, alltså jag tyckte min chans var att chansa invändigt och köra på maximal chans. Det löste sig bra hela vägen. Det var ju många som var ville gå ut i andra spår och sen när Kristoffers häst sprang mot veten lite rygg och kändes det tidigt som att det här kan bli att jag kommer ut i rygg på Jorma och så vart jag och så var det bara koncentrera sig. Härligt. Stort grattis till er båda. Tack så mycket. Ja, Thomas Pettersson fixar segern alltså till Kristoffer Jansson som jädertränaren heter, som ligger bakom Raja Ribb och 300 000 in. Ja, han var inne på det också, att han körde spårsnalt och lyckades väldigt bra med sin plan. En stor dag för Kristoffer Jansson när 12 Raja Ribb